Ja, Monkey Beach är en filmbutik helt enkelt. Nytt och begagnat. Butiken startades november 1993 och idén var väl att ha filmer som var lite utanför mainstream och lite mer personliga och originella. Filmer som jag helt enkelt gillar själv, känns. Vi är en typ av affär som säljer second hand varor inom film, musik, tidningar och även tv-spel och affischer via vår nätsida. Affären har funnits sedan 1995, men jag som styrande tog över 2010. Ja, det klassiska, tog anställning. Tog en slags chefsposition på en av butiken och sen i slutändan så kom jag och den för detta ägaren överens om att jag fick köpa ut honom helt enkelt. Robin Hood finns det ju hur mycket film som helst med. Så alla de här, det är Robin Hood-filmer, sen är det några till. Och sen är det då, allt det här är ju historia här bakom också. Alltså jag har älskat film så länge jag kan minnas. Sen jag var barn. Jag tittade mycket på tv. Ett av de tidigaste minnena är väl den tecknade Narnia-filmen som kom 84. Och så Brakfesten kommer jag ihåg. Fransk-italiensk film där de äter ihjäl sig. Det är ju några män som är deprimerade och så, då har de lite sexorgier och matorgier. Det är ett starkt minne från barndomen. Det mest bästa och mest intressanta är väl att det är en väldigt spännvidd på folk som kommer in och man lär sig mycket själv också faktiskt av folk som man snackar med helt enkelt faktiskt. Det är passionerade människor helt enkelt, det känns. Och det är alltid trevligt. Så vilka kunder som är här och handlar film ofta, så finns det två kategorier skulle jag säga. Dels är de som är här väldigt ofta. Och det är ju generellt sett filmsamlare som söker de udda sakerna eller som söker specifika utgåvor på filmerna. Eller egentligen bara specifika filmer som är svåra att få tag på. Men sen finns det även kunder som kommer, den här typiska fredagskunden som kommer efter jobbet, vill köpa lite film till helgen, som tycker att det är skönt att få lite inspiration. Sen är det även en typ av kund jag har på somrarna som kommer. Och det är den här så kallade semesterkunden. Den har fått semester, kommer hit, trött på sina vanliga filmer hemma eller via Netflix eller vad som helst. Och köper på sig ett gäng filmer som de ska ha på sin sommarstugan eller när de åker bort. Lite de typen av människor ska jag säga är representativa. Den typen av film som vi säljer mest av, alltså det är ju genrefilm och det är ett vida begrepp, men det är alltid skräck eller slis eller exploitation av olika sorters slag.
är alltid intressant. Och även kultfilm då. Liksom Charles Bronson, Clint Eastwood och sånt där. Men jag skulle ändå säga att äldre klassiker, det är det som säljer snabbast. Kultfilmer, klassiker och skräck. Och så har det varit ända sedan början i sig. Jag började samla på film när jag flyttade hemifrån. Ganska snabbt så började jag köpa VHS, mina favoritfilmer på VHS då. Och sen givetvis när DVD kom så bytte jag ut allting till DVD. Men jag hade en ganska blygsam samling fram tills för några, ja, 5 år sedan. Så då gick jag ungefär från 500 filmer till idag då, nu har jag 6000 filmer har jag just nu. Drygt. Jag skulle säga att filmköparna är väldigt trogna kunder och de är alltid sådana kunder som köper mycket när det finns. Om jag tar som exempel att om jag får in en väldigt bra skivsamling så köper generellt skivsamlarna kanske 1, 2, 3 utav de skivorna även om de är intresserade av mycket grejer, men de prioriterar. Filmpersonerna däremot, om jag får in väldigt mycket bra film, då kan de komma och köpa en pappkasse bara för att de hugger direkt på något sätt. Jag har oftast haft en rätt trogen stampublik genom åren faktiskt. Sen är det folk som har kommit och gått genom åren faktiskt. Men... Så även på den tiden då det var fler butiker så hade jag egentligen i princip 90% av samma kunder i sig. Jag minns att jag tjatade på min mamma. Det här var ju då i början på 80-talet. Att då hade ju movieboxarna kommit. Och jag ville så gärna att vi skulle hyra men hon tyckte det var onödigt. Men en dag kom hon hem med en splitterny videoapparat. Och det var, till min stora besvikelse så var det en Grundig 2000. Det systemet slogs ju ut ganska snabbt av VHS. Så att det gick ju inte att köpa en enda film och titta, utan vi fick spela in från tvn. Så det var ju att spara ihop lite pengar och gå och hyra en moviebox sen. Så det blev ju alla de här 80-talsklassikerna. Ja, som sagt, när video som sagt började en gång sent 70-tal så var det ju... Det var ju en otrolig skillnad mot förr. Då kunde man se filmen antagligen på tv eller på bio faktiskt. Sen dröjde det ett tag innan liksom videomarknaden växte sig liksom, så det blev inte mer bra film faktiskt. Det var ju mycket skräpfilm i början faktiskt. Men det var ju i och för sig kul att kolla på också i och för sig. Men då fanns det ju liksom nästan i varenda kvarter fast någon som hyrde ut film så... Man sprang ju väldigt mycket på videobutiken och rotade runt där faktiskt, försökte hitta bra coola grejer faktiskt. Så det var en otrolig omställning helt enkelt faktiskt. Så då var ju saker och ting ovanligt. Då gick det mycket mera myter, rykten. Det är därför man själv kanske kommer ihåg det som en väldigt rolig tid med VHSen. För att det gick ibland flera år och man läste, man hörde prata om filmer som... Tenebre med Argento var en grej för mig, eller Cannibal Holocaust framförallt, som man hörde byggde upp otroligt mycket. Och när man väl fick tag på en, i mitt fall, en andrahandskopia som ändå var oklippt, då var det ju nästan rituellt, nästan religiöst, den om det var fredag eller lördag kväll jag satte mig och tittade på den här filmen, nu ska jag titta. Så att det var en helt annan tid, det går inte att jämföra. Sen när DVD:n kom slog det igenom på det sättet att då kom det så mycket filmer som man hade letat så mycket efter så flera år. Och då har vi Tenebre igen. Jag hade ju letat efter Tenebre ett par års tid, aldrig hittat den. Jag hade fått tag på en VHS-kopia som var så dålig så att jag inte kunde titta på den. När jag fick tag på den på förhandsbeställde den, om jag inte minns fel, fick den på DVD. Åkte hem från skolan, alltså skolkade bara för att titta på filmen. Sen kom ju det här, alltså mitten på 2000-talet, när det blev liksom hippt att hitta allt gratis. Alltså det har ju både inom musik och film, innan vinylboomen, innan de här sakerna. Då var det nog tuffare skulle jag tro, för då fanns ju allt på nätet, då skulle allt släppas ut på nätet, allt skulle bara laddas ner. Och sådana saker. Helt plötsligt blev allt det svårtillgängliga, hur enkelt som helst att hitta.
Marknaden kommer ju att överleva väldigt, väldigt länge. Det är jag helt övertygad om. För det första så vill man ju äga ett format, liksom kunna ha den ifall det händer någonting med internet eller vad som helst. Men sen är det någonting som är ännu viktigare, det är ju hur mycket film som faktiskt finns på fysisk media jämfört med hur mycket som finns på streaming. Och det är därför som den här marknaden kommer att överleva väldigt, väldigt länge. För att du kommer ju inte ha så många av de äldre filmerna som streamas. Ja, det är ju alltid svårt att säga hur marknaden kommer att se ut i framtiden, men personligen så tror jag väl att det kommer vara liksom bolag som specialiserar sig på en viss typ av film som de vet att det finns liksom en, ja, en fanatisk publik till, som sagt faktiskt. Sen de allra flesta normalkonsumenter kommer väl att streama och göra det lite bekvämt för sig, men jag tror alltid kommer att finnas folk som samlar det faktiskt. Jag ser ju det varje dag. Människor som frågar, jaha, har du den här filmen att sälja? Eller om jag letar efter filmer så, ja, det måste ju köpas på DVD eller ibland Blu-ray. För de finns inte på streaming. Det är ju så otroligt många titlar som inte finns. Jag tror ju att alltid finns ett behov, det kommer alltid göra, när det kommer till fysiska medier. Frågan är ju dock den generationen som växer upp idag, som växer, om tv-spegeln kommer vara en starkare produkt för framtida medier och kanske filmen sviktar lite. Det är så svårt att säga det där. Jag trodde ju faktiskt inte att det skulle vara så stort som DVD och fysisk film är idag, för att det har ju växt. Växer ju med alltså varenda år de sista 5 åren, och vi pratar ju ett par av år 100% tillväxt. Men det kan bli tuffare om det inte finns mycket, om det inte finns grejer att ge ut. För att tvingas du in i streamingtjänsten, lite som Disney gör nu och sådär. Rätt svårt för mig att spekulera om. Jag kan ju spekulera både om det ena och det andra, men jag tror att det kommer finnas kvar. Och jag tror att det kommer komma i cykler upp och ner. Alltså tittar man på statistik på hur mycket som säljs, framförallt i USA så finns det mycket statistik, alltså DVD-försäljning och Blu-ray-försäljning, så ligger DVD-försäljningen, och det här är lite kul, många som då tror att DVD håller på att dö ut, men så är det inte alls. Blu-ray är ju fortfarande mycket mindre än DVD, och även om det har sjunkit mycket senaste åren tack vare streamingtjänster, så är det fortfarande väldigt mycket DVD och även Blu-ray som säljs. Så att det talar ju även för att i framtiden så kommer det finnas väldigt mycket fysisk film även på andrahandsmarknaden. Jag tror det var här någonstans som du har inte. Hur det ser ut för min egen del, ja, det är ju som hur branschen ser ut för detaljhandel överhuvudtaget. Just nu funkar det ganska bra för oss. Jag ska inte klaga. Vissa perioder blir det mycket jobb och sådär, absolut. Speciellt nu då blir det mycket med internet, men om vi utgår från att vi inte är i en pandemi utan som normalt sett, jo, då tycker jag att det funkar tillräckligt bra som det gör. Det funkar så pass bra, det är så pass roligt. Dock så är det ju det här med detaljhandel. Hur ser hyrorna ut om 5-10 år? Kommer de fortsätta öka? Ja, då är jag kanske inte så intresserad av att köra hårt för att bara betala hyror och sådana saker. Men personligen kommer jag nog aldrig överge det på ett eller annat vis, oavsett vad jag kommer att jobba med i framtiden. Men som det ser ut nu, de närmaste 10 åren, så kommer vi fortsätta faktiskt. Framtiden är alltid svår och man tar ju liksom ett år för år faktiskt. Och jag håller gärna på ett tag till, som sagt faktiskt. Men det vore så kul om någon annan tog över faktiskt och drev en butik på samma ställe faktiskt. Har man liksom drivit det i 28 år så vill man gärna att de fortsätter med. Det är inte så lätt att hitta någon som vill ta över henne.